Ja, hjärtligt välkomna till vårens EU-föreställningar. Temat, som ni kanske har förstått, är musikaler. Jag heter Karin. Och jag heter Felicia. Och vi älskar musikaler. Och tillsammans med er så ska vi här idag få se ett gäng olika musikaler. Det är både kända, men även lite mindre kända. Men var lugna, för jag och Karin kommer guida er igenom. Och ge er den information ni behöver för att hänga med i svängarna. Ja, för er som är riktiga nybörjare på musikalområdet så kan vi börja med att berätta att en musikal innehåller både musik, dans och teater. Och det är ett ganska brett begrepp och kan innefatta såväl filmer som scenframträdanden. Många musikaler har versioner både på vita duken och för scenen. En hel del har varit böcker från början, andra har varit filmer som blir musikaler eller tvärtom. Vissa vet man inte riktigt hur det började. Lite som i Hönan och ägget. Ja, men precis. Och det ni såg alldeles nyss, det var ju intronumret från Lejonkungen. Och den musikalen är ju baserad på en film med samma namn. Och hade sin premiär 1997. Snyggt. Det verkar som att vi har basklar här. Ska vi få sätta på oss dem? Ja, absolut. Ja, du är snygg i alla fall. Du också. Tack. Vi ska nämligen till Paris och musikalen Les Misérables, som är en musikal baserad på Victor Hugos roman Samhällets olycksbarn. Och den kändaste uppsättningen är den från 1985 och den spelades hela 12 000 gånger. Och 2006 gick den om Cats som världens mest spelade musikal. Ja, och nu ska ni få se ett nummer där de arbetar och sliter hårt. För de hade inte likadana arbetstider som oss på 1800-talet.